Du, när vi satt här för ett år sedan, nästan precis, så pratade vi drömmar. Ja. Och minst en av dem slog in. Hur förändrades livet för dig? Var det någon förändring? Ja, det var det väl. Det vore synd att inte säga att det var så. Det var det mest hektiska året i min karriär som ligger bakom mig nu som champion golfer of the year. Det var givetvis en barndomsdröm som gick i uppfyllelse, en karriärsdröm att få vinna The Open. Det är få förunnat att göra det och äntligen kunna plocka den här majorsegern för Sverige också på här sidan. Alltså, så vi slipper ha den diskussionen i all oändlighet. Så att, det har varit ett fantastiskt år, samtidigt svårt att kunna fokusera framåt tycker jag också. Så att, jag hade väl någon förhoppning att när den nya säsongen skulle börja, men var du än kommer och spelar i världen så är du färskt som Open-vinnare dit, så att det känns lite svårt att kunna lägga full fokus framåt. Och nu har vi lämnat tillbaka Claire Jugg, nu är det Jordan som får hand om den ett år, så att då hoppas jag kunna lägga lite mer fokus på framtiden och på fick spelet också. Fick du en kopia på den här med bokhyllan? Ja, jag har en replika i Orlando. Den är 90% i storleken, men har man dem inte jämte varandra så ser man inte skillnad på det, så att jag har min egen där hemma som jag kan titta på. Du, en sista fråga. Det här, jag tänker just det här med att förändringen som kom, var det som du förväntade? Blev det som du hade trott? Med att vinna? Ja, vinna liksom. Vinna British Open. Du stod där och var den här major-vinnaren. Ja, det är ju lite surrealistiskt att få gå upp på prisutdelningen, och det är klart att du har drömt om och någonstans tänkt att du vill ha ditt namn uppropat på prisutdelningen där och få gå fram och ta emot Claire Jugg. Det var väl inte sämre än förväntat, det kan man inte säga. Och sen samtidigt så jag har väl alltid haft en tron att jag ska vinna den tävlingen. Sen är det klart, när man bara närmar sig 40-strecket så vet man att man inte har hur många chanser som helst på sig. Men jag tror någonstans att har man haft med sig det genom hela karriären så känns det nog mer naturligt på det viset också. Mm. Men jag tänker att året måste ha varit helt galet. Jag tycker jag har svårt att få pusslet med familj och jobb och vardag och egen tid. Du måste vara mästare då. I logistik. Ja, jag har varit mycket, och det är väl också det som ställer lite grann. Att det är klart att fokusen på spelet och på golfen, den blir ju inte 100 när det är så många som drar i det. Och framförallt att det är likadant varje vecka. Enda gången du kan få en liten breeder är när du är iväg från golfbanan och tävlingsarenan egentligen. Men då är det andra grejer som ska... Livet stannar ju inte av bara för att du har vunnit British Open. Och då är det media och sponsoruppdrag och andra grejer också som ska in. Så att, men vi har varit bra på att planera tiden och bra på att säga nej. Men kanske inte... Man hade kunnat vara bättre på det också. Och när får du? Har du egen tid överhuvudtaget? Eller är du alltid tingad? Det är inte så jättemycket. Det är klart att det tar emot lite grann när man ska lämna sommar-Sverige och åka tillbaka ut igen. Även om det är fantastiska tävlingar och vi är lyckligt lottade, så känner man ju någon gång att det hade varit skönt att få någon extra vecka eller två. Men det kommer en dag efter karriären också. Jag ser ju inte att jag håller på aktivt mer än kanske 3-4-5 år till. Så att det kommer en dag sen som man kan ta lite mer piano. Du ska bygga banor. Då ska man göra det också. Bra. Toppen. Tackar. Härligt.